Hej alla och välkomna! Nu är vi alltså i Brands Castle, redo för spöken på några timmar. Mm. Och det är svinkallt, det är typ minus i slottet, det är kallare inne än ute. Ja precis, det är ju stenväggar så det blir verkligen svinkallt här. Så därför har jag tagit med en liten spökjaktskit. Är det din utrustning? Nej, inte spökjaktsutrustning utan det är underställ och grejer. Ah. Så jag tänker att vi börjar med att byta om, fixa oss i ordning. Och sen får ni hänga med oss här i natt helt enkelt. Det här kommer bli awesome. Så let's change the clothes! Ja, det har varit aggressivt. Vi kan säga lite lugnare om du vill. Ja. Låt oss byta kläderna då. Vi har tjocktröja. Något som Daniel har köpt. Hoppas den funkar. Strumpor. Tjocka. Asfull mössa. Kommer inte att användas. Det var söt. Skumma, väldigt tajta byxor. Jag erkänner det var piss på byxorna ifall någon såg den där fläcken. Han säger att han ska klä på sig, så klär han av sig istället. Ibland måste man klara sig för att kunna klä på sig. Det här är bucket list. Var halvnaken i Draculas slott, vad ska du göra åt saken? Ja, jag är jättekaxig nu, kommer inte vara så kaxig sen. Svinkallt. Ser det nästan ut så jag ska ut och åka skidor? Det där har varit jättekonstigt. Vi glömmer det där. Det ser nästan ut så jag ska ut och springa med dig. Jag föds! Nyfödd? Nej fy vad såna här tröjor sticks alltså. Men vad gör man inte för lite värme? Som sagt, vad gör man inte för lite värme? Betala mig svart. Du får pengarna sen för det. Tack. Det är lugnt. Det där är Jonas ridstrumpor. Och sist, eller inte ens sist, men absolut inte minst, kissbyxor. Nu är det ju som fötterna har svullnat. Kommer knappt i skorna med de här tjocka strumporna. Redo för spökjakt. Nu tänkte jag och Jocke faktiskt gå runt och leta lite efter ett rum där vi kan ha som samlingsrum till spökjakten. Och ärligt talat så finns det väldigt många rum här och väldigt lite möbler, så jag vet faktiskt inte hur vi ska kunna lösa det. Men vi får se lite vad vi hittar, så ni får följa med oss på det så vi inte känner oss så ensamma i det här stora, stora, läskiga slottet. Okej, kolla, jag ska se om jag kan skrämma någon nu. Kolla nu, hoppas jag lyckas. Oh my god! Oh my god! What the fuck? Oh my god! Det är inte ens börjat spöka. Så jävla gud, jag fick dem verkligen. Det här var det bästa. Nu är vi ensamma här uppe i slottet. De andra är ju där nere, eller vi vet inte vart alla är. Och så, ja. Det är lite läskigt alltså. Det är riktigt creepy när man är själv här alltså. Jag tänker att samlingsrummet ska vara där det är lite möbler och lite så här mysigt liksom. Och här hittar vi lite bord och lite sådär, så att vi kanske kan fixa någonting här, men vi kanske ska kolla några rum till i alla fall. Har det gått bra? Det har gått superbra och du har fått röra sig i alla... Alltså så här. Kan någon stänga av honom? Jag börjar på riktigt ångra att jag gav honom den där would you rather alltså, jag vet inte fan. 1300 år gammalt slott. Daniel ramlar på det och förstör det. Ja. Morgon bra. Tveksamt. Nu håller vi på att filma de här nedsläckningsscenerna som ni vet är i cinematiken på spökjakterna. Så jag ska gunga den här asgamla lampan och be till gudarna att den inte går sönder, för då har inte jag några livsbesparingar kvar. Är du med? Mip, mip. Tyst! Du har räknat ner för släckning. Yes. Ska jag släppa den? Nu. 3, 2, 1, släpp. Det kom en diskoturki. Delay, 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 delay. Oj, shit, vänta bara. Här har vi en av Laxons kameror som ska fånga upp gången här där man har hört steg efter drottningens barn dog. Och vi har haft jäkla strul med tekniken för vi får inte igång där på övervakningskamerorna. Vi vet inte om det är att kablarna är kalla eller om det är uttagen som inte är samma i Sverige, men det är någonting som gör att vi får inte igång övervakningen. Det är Jonna Lundell jag vill åt. Jonna Lundell jag vill åt. Åh, du slickar på kudden. For real? Yes. Vems kudde är det? En Draculas.
Jag slickar på Draculas kudde! Slickar jag verkligen på kudden? Och det vet du väl om du gjorde? Nej, jag var inne i feelingen med... Ja, herregud, nej du gjorde inte det. Lova. Nej, det vill jag inte. Nej, för där går fan min gräns att slicka på Draculas kuddar i alla fall. Han lär ju suga tusentals i den här sängen. Nej, det är bara sjukt och då vet ni vad jag menar. Jag menar inte att han har haft en orge i sängen. Drar man den kortaste stickan så får man ju det sämsta jobbet. Och det är att gå omkring i slottet och kolla upp alla kameror så att alla kablar är i. Nej, men det här ser jävla bra ut. Rör inte. Du, jag har fått det här hedersvärda uppdraget att kolla upp alla kameror. Det här är större än när jag jobbar gratis på bion. Ska jag bara stå här nere och filma? Nej, du ska få se med upp. Mitt jobb är ändå uppgraderats från att kolla kameror till faktiskt att filma. Nej, tänk inte tanken. Det där är Draculas byrå. Ja, men ni vet, jag söker begagnade möbler för att renovera något i huset. Och alltså, jag vill verkligen ha den här. Den är så sjukt snygg! Det blir inte Draculas byrå. Jag ska fråga hur mycket han ska ha för den. Den var ganska snygg faktiskt. Den är äckligt snygg alltså. Det är dumma. Nu är det lite läskigt för vi är helt ensamma här uppe nu. Hallå? Okej. Jag tror vi har hittat vart vi ska ha samlingsplatsen nu. Vad tror du? Ja, jag tänker att man ställer lite ljus lite överallt och sen att folk faktiskt kan få stå. 1000 kronor på att Daniel ändå kommer ta fåtöljen. 2000 på att Daniel kommer ta fåtöljen. Det verkar som att alla kameror sitter i alla fall, men de här var ju tomma, men jag tror att det här går till ljudet. Jag är inte jättehaj på såna här spökövervakningskameror. Då kommer alla bara, du, det här är inga spökövervakningskameror. Och då säger jag, det här är spökövervakningskameror. Då kommer folk säga, du, det här är inga spökövervakningskameror. Och då kommer jag säga, I don't give a fuck, det här är ghost-kameror. Så är det. Jag känner ändå, baby, att vi är ganska modiga alltså, som knallar omkring helt ensamma här på slottet. Jag tänker ju det här stället kanske. Vad säger du om Draculas skåp då? Vad bjuder du för Draculas skåp? Ja, det var väl inte riktigt min stil kanske. Har vi 75 kronor får du ett par huggtänder på köpet. 75? Nej, skit då. Och då missar du det som är i. Nej, men om vi ska vara seriösa så... Det här blir snygg bakgrund, tror jag. Mycket textur och sånt som kommer fram i kameran. Så jag tror att det här blir ett coolt ställe. Vi har lite bord vi kan ställa ljus på. Nej, men jag lägger det här som första förslag. Och så kör vi det andra, eller vad säger du? Ja. Ja. Baby! Så vi möts igen, Jonna. Ni får ursäkta om jag är lite oseriösa, men vi måste få upp energin. Vi har varit uppe sedan typ jättetid i morgon. Och vi kommer upp i säkert 36 timmar när allt det här är färdigt. Och då behöver vi spela över lite ibland för att få upp lite energi. Jag tror vi har gjort om den där rundvandringen då till den riktiga spökjakten typ 4 gånger idag. Så vi är ganska trötta på de här rummen. Men ja, nu är ju vi så kaxiga när det är ljust här. Men jag tänkte på en sak. Han har jäkligt bra tålamod för han sitter kvar här på hästen sen jag var här sist, så det är ju flera timmar sedan. Nu när vi gick omkring så hittar vi faktiskt en väg vi inte har sett förut. Och här är även en sån här röd tråd som markerar att man inte ska gå in här. Men jag känner att du och jag, Jonna, behöver öva på det här med modighet. Jag ser att du är livrädd där bakom. Nu ska vi in här. Nu ska vi in här. Gud vad lågt i tak där. Hallå? Okej, nu är jag rädd. Nu är jag riktigt rädd. Det är inte en människa i närheten av oss här heller. Alltså baby, jag vet riktigt inte vad här. Är du jätte... Baby, nu skrämmer du upp mig. Men vi vet ju... Alltså jag vill inte vara här. Baby, vi skulle ju öva på vår modighet. Det var du som sa, jag vill inte alltså. Är du jätterädd? Ja, det är jag avspärrad av en anledning känner jag. Det som faktiskt är otäckt är när man tar upp med dem som har slottet angående så här paranormala saker, om det har hänt någonting, då blir de helt stela för de vill inte prata om det. Och det här är en otäck korridor, det är ett så här extremt lågt i tak också. Lite till. Nej. Jag går in lite till. Okej. Hallå? Som om någon skulle svara. Vi måste undersöka det här vidare sen i alla fall. Nej, men baby. Baby är jätterädd nu. Ja, men det känns så här. Det finns dörrar som är låsta här. Om vi går med däråt och sen liksom hör vi någonting och springer till en dörr och sen är den låst. Ja. Alltså det blir en återvändsgränd. Men lova att vi kollar upp det här sen i alla fall. Absolut inte. Men någon mer? Nej. Baby, vänta på mig då. Nu mötte vi Tony i trappan här som har någonting att berätta.
Ja, skithäftigt. För jag gick upp för trappan, jag skulle kolla den sista kameran som är på balkongen här. Och vi har ju passerat en av våra PMB inne i Elenas sovrum. Och när jag kom upp för trappen så spelade den i full gång där inne. Jag tog och filmade med min mobil, jag har inte min annan kamera va? Ja, vi får se. Jag tog med Tony upp hit nu för att visa honom korridoren. Och det knackade alltså jättehögt. Alltså. Men det var den här? Ja. Slät ungefär sådär. Shit vad bra. Det där är det sjukaste jag varit med om. Alltså det där var skittydligt. Jag trodde på riktigt att det var någon här inne som skojade med oss. Det där kan jag säga, det är det bästa vi har fått någonsin i så fall. Av ljud. Det var för fan någon som knackade på dörren. Hade du på kameran? Nej, jag satte på en precis efter. Ingen hade trott oss ändå alltså. För fan, där, för vad där kn... Fan, det var ju för fan här. Ja, Vlad. Här? Ja. Kolla bakom, det finns... Det är bara... Det är ingenting. Det är bara... Det knackade här inne från jättehögt alltså. Nej. Jag driver inte alltså, Tony. Alltså det här är 100% alltså. Det här... När ni var här, ja. Så var det någon som var bakom och lät så här. Nej. 100%. Jo, vi skojar inte, vi skojar inte. Det är 100%, inte. Det är det sjukaste jag varit med om av ljudaktigt alltså. För det är verkligen ingenting här. Det finns ingenting. Vi lät ju knackade. Vi hörde ju. Hörde ni knackningen? Ja, det är klart. Ja, det var inte vi. Nej, men lägg av. Nej, det var inte vi. Ingen kommer att tro oss. Nej. Jag lovar typ alla här kommer att ha träningsverk imorgon. För att alltså, det är så mycket trappor. Jag fattar inte varför inte Dracula och alla de där fixar en hiss istället. Flyger han inte? Jag vet inte, gärna. 100%, han är vampyr. Ja, precis. De flyger ju, Jonna, du borde veta det här. De härstammar ju från fladdermöss. Ja, exakt. Ah. Så de blir liksom till så transformation, du vet, riktigt så här bam. Som du på natten när du vill ha godis. Nu vet jag exakt hur du menar. Oh. Lite fin, ja. Det känns som så här vajig musik. Vill du inte sätta på någon så här Dracula-musik? Där är Dracula-musik. Är det? Det är den musiken som går innan han biter dig från sin vampyr. Lite så här. För att få lite så här. Förföriskt. Han förför ju kvinnor så äter han ut dem. Exakt. That face though. Baby kom till undsättning och försöker hjälpa oss med ljuset. För det är väldigt, väldigt svårt där att få rätt ljus och allting. Så att, ja. Thank God for Riley. Det har redan börjat hända lite skumma saker. Vi får inte igång den kameran som vi vill ha helst utav allt. Den kameran har vi ute på balkongen där de har hört de här ljuden. Och vi vet inte varför den inte funkar. Ingen aning. Hur känns det nu då, Tony? Sjukt taggad. Alltså det är ett grymt ställe vi har fått tillgång till egentligen. Och det har redan börjat hända lite små grejer. PNB:n har spelat en gång. Kameran får vi inte igång där vi helst vill ha den. Så att det borde gått inför natten här då. Beep, beep. Ja, du måste förbi dem nu. Nu, ut. Alltså om inte ni stänger av den där människan snart, då kommer jag tyvärr behöva oskadliggöra honom för gott. Ja, men nu är jag klar. Ja, nu har du klart ditt uppdrag. Ja, tack så mycket. Nu är det inte bara jag som har fått hjärnskakning, utan det är Järre också. Berätta. Nej, alltså jag kan visa dig upp i sånt här tygkammaren. Schmuck! Slog i huvudet. Jag får fortfarande ont alltså. Kaos! Baby! Jag är jätterädd, jag tappar bort de andra och hittar inte ner. Hur kommer jag ner? Vad gör du där själv? Jag skulle hitta Riley och dem och så var borta. Vad menar högst upp? Högst upp? Sluta! Där är bakom dig, Jocke! Nej, men sluta! Sluta, alltså ni är så jävla elaka alltså! Jag gillar inte det här för jag är helt själv här nu. Och jag vet på riktigt inte hur jag tar mig ner. Riley! Hallå! Klockan är typ efter 12, vi ska strax börja spökjakten och jag hittar verkligen inte ner. Och de andra bara står och skrattar och driver. Jag är livrädd på riktigt alltså, jag är helt ensam. Och jag vet inte, för går jag någonstans för att komma ner, då kommer jag tappa bort mig. För det här slottet är som en labyrint alltså. Riley! Hallå! Nu har jag till och med fått ta upp ett eget ljus här. Hallå, där är ni, Jonna! Jag är här nu, jag hittar inte ner. Här! På andra sidan, här! Där! Ja! Jag hittar inte ner alltså. Vart är Riley? Är Riley där nere? Oh my god. Jag har hittat en trappa. Ni fattar inte alltså. Och se det här på film kanske ni inte förstår. Men att gå i ett av Europas läskigaste slott ensam vilse. Hallå? Här är vi. Oh my god.
Var det du som garvade? Jag tror det var katten bakom. Oh shit, nu, vad du skrämdes. Jag hjälper dig bara ner, vännen. Jag är traumatiserad för livet nu. Nu har speldosan vid Polen här uppe. Och Polen har ju då använts på riktigt till att tortera människor. Och den spelar för fullt. Så här kan det alltså se ut efter en spökjakt. En stick baby där. Vad är alltså som tror att det här är ett omklädningsrum? Nu är vi alltså klara med spökjakten och jag vet faktiskt inte ens vad klockan är, för att min telefon har gått trasig eller gått sönder och spruckit och den flimrar och hela köret, så att jag har ingen tidsuppfattning alls, så det kan nog vara därför jag faktiskt inte känner mig, ja men inte jättetrött. Okej, jag är faktiskt astrött, men inte lika trött som jag borde vara helt enkelt. Men vi håller på att regga ner nu, vi har några timmar kvar att regga ner och sen åker vi hem och sover. Jag tror inte ens ord kan förklara hur trött jag är just nu. Jag kan somna där jag står just nu. Nu ska jag försöka ta mig ner till bilen. Moa står och smyger lite här bakom. I hate my life and I'm feeling so sad. Please take me down to the car. I just want to go to the car. Att vara trötter, det kan vara jobbigt. Man känner sig nästan full och yr. Jag kan ju knappt sjunga för jag vet knappt ju orden. Min hjärna den fungerar knappt alls. Hipp hurra, för nu är jag snart i bilen och käkar lite utav filen. Snart ska jag få sova. Jag trodde att jag var helt själv här. Ja, jag trodde, nu har de ju ringt psyket på mig. Nu undrar jag ju de snubbarna som har gått och irrat som en jävla varg hela vägen ner här. Bästa Daniel, köp frukost. Mackor, skinka, ost, ägg, yoghurt, brieost, skummysli. Jag älskar att det står teknik i den här gemensamma korridoren för typ 400-500 000 kronor. Helt obevakat. Å andra sidan, är det frukost på G, ja, men då kan man ju faktiskt släppa allt. It will never happen again, I promise. But it was her. She put the technique in the corridor. Jenna, vad säger du om all frukost? Kolla och salta. Inte det här på chokladpudding. Ja. Av allt, det ser, av allt du ser på bordet så bara... Ät det här chokladpudding, Jocke! Nej, jag sa inte så mycket. Vad är det som att jag pratar med dig eller? Jag ska äta med fingrar. Nej, den kan du äta. Ja, den kan jag äta. Jocke! Ta en bild på mig och den här josen. Chokladpudding! Kom inte vi överens om att vi skulle stänga av honom i förra vloggen? Då är det dags för dagens Would You Rather. Eftersom alla har jobbat så bra så är dagens Would You Rather att alla får vara fria. Kolla vad söt han är. Så himla trött. Jag älskar när han är trött. Han är så mysig. Ja, men nu är vi i alla fall skittrötta verkligen och egentligen ska vi upp om några timmar och filma lite till, men nej. Vi känner att vi sover lite, eller? Mm, och sen ska vi åka och filma. Ska vi åka och filma sen? Men inte om några timmar, vi sover lite först. Alltså, du är så söt! Den fina spökjakten tog fan koll på en alltså. Ja, alltså när det är spökjakt så tar det koll på en för att man är vaken så länge och det är så intensivt. Men kila på det också, det funkar liksom inte. Det är sjukt. Det dödar energin, alltså verkligen. Tar bort energin. Och när vi vloggar samtidigt så vi ska vara framför kameran på spökjakten, vi ska fixa vinklar, bilder, vad som ska filmas, alltså det är... It's a pain in the ass. Jag känner redan nu att jag börjar få ont i halsen. Ja, men vi tänkte säga godnatt nu i alla fall för att vi är verkligen som sagt skittrötta. Och glöm inte att tumma upp bilden. Bilden ska alltid tummas upp. Mm, tumma upp bilden och ha det så jäkla gött och tagga. Aj, tagga inför spökjakten. Mm, det kommer bli fint. Ja, det kommer bli grymt alltså. Ha det så bra, hej då!
все еще дышишь, значит включи заново, чтобы звучало более пышно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку, пока зрелые не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект, иди эффектом феефект, лови эффект, кипи так. Наш диалект способен поломать твои свилины, без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носите. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И это мания, подобно настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое сознание. One.